Men nu ska vi tillbaka till Idol 2005 en stund, då en tjej från Vänersborg tog hem hela skiten. Agnes! Ja, 2005 var det år som killdominansen Idol skulle få hård konkurrens. Det var Göteborg som Agnes först köde upp och smet förbi juryns första gallring. Du går vidare till Stockholm. Men den blott 16-åriga tjejen från Vänersborg höll länge en ganska låg profil. Yes! Inte ens tittarna insåg då hennes potential. Men det gjorde juryn. Du var wildcard. Grattis! Och sen dröjde det inte länge innan alla förstod att Agnes var en solklar vinnarkandidat. Jag älskar din röst. Wow, vilken stjärna röst. Agnes, Agnes. Du verkligen ställer skåpet. Sjunger fantastiskt, sjukt bra ikväll. För dig tror jag att det här är starten. Inte riktigt, riktigt stort. Med låten Champion, här är Agnes! Stronger than I was before, 'cause I'm a champion. I'm taking
så mycket. Agnes, champion, härligt. Tack så mycket. Du har varit med och skrivit den här låten själv. Ja, det är. Ja, kul. Ja, det känns jättehäftigt att vara här och sjunga den. Hur har tiden efter din idolupplevelse varit? Det har hänt ganska mycket kan man säga. Precis efter finalen så var allting helt så här, hoho. Men sen efter det har gått en tid så har man lärt sig mer och mer och blir roligare och roligare bara för att man kan ta mer ansvar. Liksom. Tack så mycket, Agnes! Tack. Ska vi lätta?